kanske ringer Boipeboss i Windwaker för att sitta och spela med Latrex till. Det var ett soft. Bossen ringer Boipe, han har så här världens jävla cartoon-ljud har han. Svår bossfight XD. Punt. Tar vi en bong på det? Det tycker jag. Kanske inte skulle sagt den här streamen, men skit.